Då ska vi ta fram pseudokod för en algoritm som läser in ett antal tal och kontrollerar ifall vi har skrivit in dem i storleksordning. Och jag tänker mig att vi börjar med att läsa in ett tal. Och när vi har ett tal så får vi nog ha en loop, för vi vet inte hur många tal användaren kommer att mata in. Så någon form av loop får vi ha här. Och jag tänker mig att in i loopen så läser vi in nästa tal. Och tal och spara i y. Så jag har två variabler, x och y. Det framgick inte riktigt av uppgiften, men jag tänker mig att jag vill bara mata in positiva tal. Så om användaren matar in ett negativt tal så ska vi avsluta. Men om vi då har matat in ett positivt tal så har vi x och y och då kan vi jämföra dem. Och om det nya talet är mindre än det förra talet vi hade sparat i x, så då får vi skriva ut att de är inte i ordning. Och då är det ju inte någon mening med att fortsätta heller, så då kan vi också avbryta loopen här. Och sen kan användaren, tänker jag, loopa igenom här. Och då har vi läst in y, och om x är större än y så skriver vi ut att det inte är i ordning. Men det här är en grej till vi måste göra innan vi går tillbaka. För nu måste vi tilldela y till x. Så att vi har sparat undan det nya värdet vi läste in här. Och har det i x, så att när vi kommer i nästa varv så är det det vi jämför med. Och efter loopen så skriver vi ut att det var i ordning. Här tror jag att vi har fått till en ganska bra pseudokod för det som uppgiften gick ut på. Att kontrollera ifall inmatade tal är i storleksordning.